Dåliga spår tycker jag i voltstart. Ja, det är inga roliga spår, och visst, här så kan nummer två Gedestar är väldigt kapabel också, men det är stor galopprisk där från andra spåret, och den kommer att tappa väldigt mycket även om det går felfritt, men kapacitetsmässigt så duger den bra också. Men din favorit är nummer fem? Absolut. Sista avdelningen har vi kommit fram till. Anteckna nu och så går ni snabbt och lämnar in ett eget system om ni så vill. Och det är det stora loppet, Smålandsmästaren med nummer 10, Schimmal TT. Vinner hästen? Ja, det är ett otroligt fint lopp det här. Många fina hästar. Men Schimmal TT har såklart bra chans. Och jag menar, han har vunnit stenhårda gäng på det tuffaste sättet man kan göra. Och det är klart att han har bra chans. Men i och med att vi har ganska bra drag innan, så tycker jag man kan prova med att gardera honom. Även om det normalt sett är en bra vinstchans. Och då garderar du med? Först och främst nummer 3, Device, som ju ledde i gulddivisionen senast och höll ganska bra faktiskt. Skulle han få bestämma det minsta och Schimmal TT få lite trafikproblem, så kan han absolut rinna undan. Nummer 7, Harpers Joker, vet vi också, en riktigt, riktigt bra häst. Och möjligen 9, Minus Svang, som besitter väldigt hög kapacitet och har något lopp i kroppen här nu. Lycka till, har ni fått lite visningar utav Ågren här vad vi ska ha för hästar? Start om 3 minuter till start. Också kvar att redovisa V4. Vi har en V4-rapport. Efter den fjärde avdelningen kvarstår 406 stycken. Värde och utdelning 2388 kronor. 406 stycken kvar till slut. Värde och utdelning 2388 kronor. Får jag också passa på att gratulera er som följde professorns V4-förslag i programmet. Det är ju ett monterlopp som väntar här. Det innebär att efterloppet så är det ett preliminärt resultat tills dess att invägning skett av ryttare. Så håll i era bångar tills dess att vi återkommer med ett definitivt resultat. Då är andelarna slut och omsättningen på V5 ser ni där på scoreboarden nu är 342 841 kronor. Kommer att bli 370 000 innan det är färdigt skulle jag tro. Startbilen går om en minut. Till start.